Hur är det med foten? Det är inte så jävla bra alltså. Fan du, det ser inte bra ut. Nej, skitsamma, nu käkar vi. För en jävla schysst vandring. Skål. Skål. Var inte det hos hon Martina eller vad fan hon hette? Men fan, jag var ju så jag packade och inte så jävla konstigt heller. Ja, det var ju dyngrak. Ja, men Martina var ju inte stört. Hon var ju helt stört. Aj. Det var inget dåligt sår det där. Nästa gång blir det fan skavsårsplåster alltså. Jag sa fan Jerrys morsa igår. Omöjligt. Vadå då? Hon är ju död. Va? Idiot. Tänker du någonsin på honom? Vem? Vad fan tror du? Jerry? Ja. Nej. Nej, det är ju så länge sedan. Tobbe, Erik. Mm. Har ni sett min packning? Nej. Nej. Ursäkta, kan jag hjälpa dig eller? Hallå? Är du döv eller? Vad fan, det är ju min packning det där! Ja. Vänta, ja, fan. Men Erik, chilla lite. Jag sitter och vittar lugnt. Niklas, vad fan? Men vad fan, kom till... Vi kan ju ringa... För helvete! Grabbar! Erik! Niklas!